första momentet är fritt följ. Framåt marsch. Vänster hand. Framåt marsch. Vänster hand. Höger om halv. Helt om halv. Framåt mark. Vänster mark. Helt om halv. Framåt mark. Gör halt. Stegförflyttningar. Två steg bakom. Två steg åt vänster. Steg åt höger. Höger om marsch. Vanlig marsch. Gör helt om marsch. Språng marsch. Vanlig marsch. Gör halt. Kom här, slut. Kan vi komma häråt? Framåt marsch. Kommentera. Tack så mycket. Återgå. Moment slut. Så vi ser fram på tonen här. Så sandar den. Vill du gå åt vänster eller höger fram? Framåt marsch. Vinkla vänster. Vinkla vänster mot utgångspunkt. Kalla in. Gör halt. Moment slut.
stopp. Sen hunden. Och föremål. Man slut. Jag ska lägga tillbaka i burken. Lägg ner hunden. Link. Bör han utgå? Link. Tack, det räcker. Slut. Ja. Tack så mycket. Det är klart.